Hej och välkomna till Campus Skellefte. Jag heter Ida Lind och jag tänkte ta med er på en rundtur runt campusområdet. Vi ska titta lite behind the scenes och se vad som döljer sig bakom alla dessa fasader på campusområdet. För visste ni till exempel att här på campus så pågår idag ledande forskning inom allt ifrån hållbart byggande i trä till framtidens energilösningar, AI och ny och smart teknik till spel och digitalisering av vård och omsorg. Och många av de här forskningsämnena har också egna labb- och utvecklingsmiljöer. Och det är dem jag tänkte att vi skulle kika in i idag och se mer av vad de faktiskt gör. I alla fall några av dem. Så häng med! För här på campus så finns ju Sveriges center för träteknisk forskning. Och en liten ledtråd kan man få om man kikar där upp på taket. Ni ser en massa ställningar där. Och där ser man ofta trä och plankor som ligger och torkar och testas för olika typer av utvecklings- och forskningsprojekt. Men vi går in och kikar vad de gör. Träteknik på Luleå Tekniska Universitet i Skellefteå jobbar egentligen efter hela trävärdekedjan. Från skogen till färdig träprodukt och tillbaka. Och en hel del av deras forskning handlar just om att hitta bättre, billigare och framförallt hållbara sätt att bygga och bo i trä. Så vi ska gå in och kika lite mer om vad de faktiskt gör för någonting. Kom! Hej och välkomna till Luleå Tekniska Universitet. Idag är vi här på Träteknik, ska vi sitta inne i två av våra labblokaler. Så jag har med mig min kollega Olof som kan berätta lite grann om vad vi gör här i kemilabbet. Vi går in i en av de senare införskaffningarna som vi har gjort när det gäller analysera trä och träprover kemiskt. Det är alltså en masspektrometer där vi har möjlighet att separera föreningar som är av intresse som kan påverka träets egenskaper. Mycket förträffligt instrument och kan väldigt känsligt, så vi kan titta på väldigt subtila skillnader här och relatera det till egenskaper på träet. Här har vi då ett konventionellt kemilab med dragskåp och vågar och så vidare. Termogravimetrisk analys är den där apparaturen. Då vi tittar på ämnens termiska stabilitet. Så här inne kan man lära sig ganska mycket om träets egenskaper. Alltså. Det kan man väl säga. Tack så mycket för titeln. Okej. Jag tänker också att vi skulle kunna kika in på tomografen som jag vet att ni har utvecklat här också. Ja. Här inne då har vi den del som kontrollerar den utrustning som står här ute i labbet som jag tror de kör just för tillfället. Och det är i princip liknar en datortomograf som man har på sjukhuset. Fast våra patienter här är lite mer av träsorten. Så här kan vi röntga trästockar och titta på hur de är insidan, hur de ser ut. Och då har vi även en klimatkammare så vi kan se hur träet förändras när man torkar det. Så här kan vi även kyla träet för att se hur det reagerar i minusgrader. Det här är en sjukhusutrustning den vi har nu. Den har gjort en liknande utrustning som är industriellt anpassad som man till exempel installerat på sågverket i Kåge och i Sävar. Mm. Och då passerar en trästock genom röntgen på 4 sekunder tror jag. Och då ska man ta beslut för att såga ut så man kan såga för att få mest värde ur stocken. Tidigare så såg man för att få ut så mycket material som möjligt, men idag tittar man på att få mer värde istället. Trä var den har varit med sedan starten 1976, så att nu så har vi 45 år senare så är det fortfarande hyperaktuellt. Teknik, grafik och spel har länge varit styrkeområden för Luleå Tekniska Universitet i Skellefteå. Och nu tänkte jag att vi ska gå in i studion och se vad de håller på med här. Ja, här har vi då förberett lite grann för nästa veckas lektioner där vi har studenter då som ska träna på att teckna, och här har de lite olika perspektiv de ska träna på. Så det är en inledande del i våra utbildning. Och sen har vi även då en massa annan teknik runt omkring oss här. Till exempel har vi ju massa motion capture-kameror runt omkring som fångar rörelse här. Till exempel när en skådespelare rör sig. Eller, som i det här fallet, när vi har en kamera. Kanske ser lite konstigt ut eftersom den inte har något objektiv.
men den fångar via rörelser och kan i realtid då, via en 3D-motor filma på något objekt som vi kör i ett spel. Den här miljön används den främst av studenter som läser spelutbildningar eller har ni också andra? Ja, uteslutande. Och framförallt de som läser datorgrafik som jobbar med film och spel. Det som man ska se i slutresultaten. Ja. Sen har vi förstås andra lokaler där de sitter och programmerar allt innehåll för att få saker och ting att röra sig. Ja, men jätteroligt att se. Då går vi vidare. Yes. Tänker jag till nästa ställe. Skellefteå beskrivs ju ofta som att vi tar täten i den gröna omställningen nu och i frågor som rör just elektrifiering av samhällen och industrin. Och jag vet ju att ni bedriver ju forskning också inom det området. Det stämmer. Vi ska nu gå in och titta i ett labb där vi har vår elkraftteknikgrupp som forskar inom alla möjliga varianter av hur elproducenter, elnät och elkonsumtion hänger ihop. Och det är ju en viktig part i det framtida hållbara samhället. Så nu är vi framme vid vårt elkraftlaboratorium. Så att här kan vi se att vi har olika delar av elsystemet. Till exempel här i hörnet har vi det som ska illustrera ett hem. Då med olika lampor, olika källor som konsumerar energi. Spis eller tv eller vad det är för någonting. Och sen har vi även andra lite äldre projekt som är att titta på hur belysning beter sig över tid. Vi ska se när vi kommer in i nästa rum. Jag tror inte det är tänt nu, men där har vi 1000 LED-lampor i taket. Så det kan få riktig ljusterapi om man vill. Där vi tittar då på långtidseffekter av hur LED-lampor mattas över tid. Så att här kan vi göra alla möjliga olika laborationer kring elkraft på olika sätt. Sen förstår jag ju också att den här typen av forskning som den här gruppen gör också sker mycket ute i samhället där det händer. Så är det ju. Men det är ju fantastiskt med sån här miljö där man kan testa saker också över tid. Då. Så är det. Och vi har ju då stor samverkan med till exempel Skellefteå Kraft förstås som är en stor aktör på det här området. Och även då när vi även gör utbildningar inom elkraftområdet så har vi en stor avsättning lokalt med de studenter som vi utbildar. Och jag vet ju också att Luleå Tekniska Universitet i Skellefteå också är på gång att göra en ny satsning. Under hösten här kommer vi faktiskt att etablera en centerutbildning som vi har valt att kalla Arctic Center of Energy som kommer att fokusera just på samhällets omställning. Och elektrifieringen nu har en central betydelse i det. Och det gör vi då tillsammans med bland annat Skellefteå kommun, Skellefteå Kraft men även RISE som vi har i samma lokaler som oss och är förstås Northvolt är en viktig part i det hela. Tack så mycket att vi fick komma hit och titta in i era lokaler. Visst, och ni är välkomna på besök om ni vill titta och höra mer. Tack så mycket. På tal om elektrifiering och helt nya satsningar på Campus Skellefteå så har vi också en helt ny utbildningsaktör som snart slår upp porterna. Den ser fortfarande lite mysigt ut, men snart öppnar de. Det handlar om Green Flight Academy som ska utbilda framtidens piloter inom elflyg. Så att här går vi in och kikar vad de gör. Hej Olof, det här ser spännande ut. Kan du inte berätta lite om vad ni gör här inne? Vi håller på med en flygskola. En internationell flygskola med trafikflygelever från hela världen. Alldeles nystartad. Och det unika med det här är att vi ska försöka göra den så hållbar som möjligt. Så den största delen av våra utbildningar kommer att ske med elflygplan. Naturligtvis också simulator. Men det är det vi verkligen siktar på. Ja. Och det här är då en flygsimulator. Elflygsimulator kanske som vi ser bakom dig. Ja, det här är då alltså en simulator för att träna upp så att bli trafikflygpilot. Och i den här kan man då göra delar av utbildningen kan man då göra i den här simulatorn här på campus. Men ni har också riktiga flygplan? Precis, ute på Skellefteå Airport där har vi våra hangarer med våra flygplan och där har vi då elflygplan och dieseldrivna flygplan med biodiesel för att hela utbildningen går just nu inte göra med elflygplan. Men allt som bara går så gör vi med elflygplan. Så här kommer ni att utbilda piloter från hela världen? Precis, vi börjar med 16 stycken här efter nyår för att sen då växla upp så att vi räknar med att vara 100 stycken kontinuerligt här och från hela världen deltagare räknar vi med att ha. Jättekul att se. Tack så mycket för att vi fick komma och spana in vad ni håller på med. Men, tack så mycket för det. Ja, men du, då kilar vi vidare till nästa. Jajamän, tack så mycket. Nu har vi gått vidare till ytterligare en
utbildningsaktör här på campusområdet, T2. Och här utbildar man för dagens och för framtidens industri. Och ni har säkert hört en hel del om automation och att robotar blir allt viktigare i dagens och framtidens industri. Och det är någonting som T2 har full koll på. Så jag tänkte att vi går in och kikar vad de gör och hör dem berätta mer. Häng med! Hej! Hej, välkommen! Ja, men, tack så mycket! Skulle du kunna berätta lite, vad gör ni här? Ja, här gör vi ju industriutbildning i olika former. Vi har ju CNC-utbildning, vi har svetsutbildning, vi har lite träutbildning. Sen samverkar vi med många olika aktörer kring de här utbildningarna. Så det är allt från gymnasiet till masterstudenter från LTU till exempel. Det här huset är tänkt att vara som ett nav för industriutbildning för vår region och egentligen hela Västerbotten. Så vi har ju väldigt nära samarbete med företagen också, industri- och teknikföretagen, som ja, men behöver sina utbildningar men även behöver kompetensförsörjning. Ja. Man hör ju väldigt mycket om industrin, att den blir mer, allt mer automatiserad och att det också kommer in allt mer robotar i industrin. Ja. Hur märks det hos er? Det märks ju framförallt i de kunskaper som man efterfrågar hos elever som går de här utbildningarna. Att det är mycket, dels hantverk förstås, eller handlag, men också digitala färdigheter och problemlösning på olika sätt. Sen har vi också lite projekt igång också kring digitalisering och automation, som ett projekt kring kollaborativa robotar till exempel. Det här är en robotarm som kan samarbeta med människor helt enkelt. Vanliga industrirobotar, sådana här stora blaffiga grejer, de behöver man hänga in i burar och ha väldigt mycket säkerhetsprotokoll kring. Men de här kan man ställa in i en befintlig miljö på ett företag. De har inbyggda säkerhetsfunktioner som gör att den är säker att stå bredvid och jobba med. Vi har ju också CNC-maskiner. Och CNC, det står ju då för Computer Numeric Control. Så att det är datorstyrda maskiner helt enkelt. Precis som en robot, precis som en 3D-skrivare som vi har stående där borta. Alla de här maskinerna styrs med egentligen samma typ av programmeringsspråk. Och därför brukar vi också börja med 3D-printers till exempel. För det är många ganska bekväma med att använda innan man sen går på de här större maskinerna. Men då får man lite mer förståelse för vad det handlar om också. Där vi står nu, det är ju själva CNC-lokalen. Och här bakom dörren har vi en mittdel där vi har lite mer desktop-maskiner, som är sådana här maskiner som är lätta att använda. Sen har vi en träverkstad på ena sidan och en metallverkstad på andra sidan. I metallverkstaden är det mycket fokus på svets, manuella maskiner också. Vi har en vattenskärare till exempel som man också använder. Och på trä är det ju träproduktion som det ser ut i industrin egentligen. Ja, men tack så jättemycket. Kul att höra mer om vad ni jobbar med. Ja. Välkommen tillbaka. Ja, men tack. På tal om automation så har vi berättat stenkast från T2. Ett fullstort automationslabb här på campusområdet. Här är det framförallt YH-studerande som lär sig mer om hur automation funkar och hur det ser ut i både dagens och framtidens industri. En av fördelarna med Campus Skellefteå är ju verkligen närheten. Det gör det lätt att samarbeta med andra aktörer på området. Och det är RISE som vi ska besöka nu, ett bra exempel på. RISE är alltså Sveriges forskningsinstitut. Och här på campus så samarbetar man dels på träsidan med LTU. Här bredvid håller man på att bygga upp ett extra labb tillsammans med Art Game Lab och den lokala spelbranschen. Och sen samverkar de såklart mycket med företag som finns både här i regionen men också runt om i landet. Så jag tänkte att vi skulle titta in här och se lite mer om vad de pysslar med. Vi river på. Hej Rickard! Men hej Ida! Kul att vi får titta in här. Ja, men det är kul att ni kommer hit och välkommen till RISE i Skellefteå. Ja, men tack. Ja, men berätta, vad gör ni? Ja, men RISE i Skellefteå gör jättemycket saker. Vi har ju forskat inom trä i Skellefteå sedan 40 år, firar vi nästa år faktiskt. Och vi har jättekunniga forskare som jobbar med trä och träkonstruktionsutveckling för att kunna komma fram till en del olika böcker, till exempel handböcker. Det är en handbok som vi har gjort som handlar om
kolträ som är ett huvudmaterial som används i Sala kulturhus. Så våra grunder är faktiskt skapade här till att kunna göra det fantastiska kulturhuset vi har i Sala. Mm. Sen har vi också en hel del andra saker som vi har gjort som vi kan se här uppe. Så har vi en del andra handböcker vi har varit med och skrivit också. Mycket av den här forskningen vi har gjort genom åren. När vi var i SP och nu har vi gått in och blivit RISE, Sveriges största forskningsinstitut. Så det ni gör här möjliggör för alla häftiga träbyggnationer som vi har runt om i Skellefteå. Precis. Och kanske världen. Precis, definitivt. Så alla konstruktioner kan man säga börja här med hjälp av forskning, grundforskning och nyttliggörande av forskningen på något sätt. Vi tar ju saker från idé till färdig produkt på ett annat sätt. Men skulle vi kunna kika in lite på hur ni jobbar och vad ja, ni gör? Precis. Välkommen in i vårt labb, vårt sydliga labb här där vi gör lite olika tester. Bland annat här så kan vi testa kvalitet på fönster och dörrar. De kan utsättas för vindlast och även kraftiga regn. Om du tänkte att det regnar på tvärn så kan det regna på tvärn här. Så kan vi se vad de håller. Sen här borta har vi faktiskt någonting som är ganska häftigt också. Det är att vi håller på med fasadsystem. Om vi tittar här på olika färger så har vi tagit fram ett system där vi kan bygga ihop träbitarna så att på ett enkelt sätt kunna klä in väggarna på ett snabbt och smidigt sätt. Så vi har ett antal färger vi testar här som vi ska industriellt måla och kanske sätta upp i ett hus också. Sen vill man ju kolla lite grann hur träet funkar i hållfasthetssynpunkt också, om det går sönder eller inte. Så det vi gör här är att vi trycker sönder träbitarna för att se hur mycket de klarar utav. Så det här är en tryckprovningsutrustning. De här stora vita... Ja, de här stora vita sakerna, det är klimatkammare. Om du ser det här, den är ju till trall. Ja. Då kör vi temperaturcykling här inne. Det är varmt och kallt och fuktigt. Ja, som ett litet testlabb. Som ett testlabb, ja. I testlabbet så använder vi de här bitarna till att göra prover på sen givetvis. Vad har vi med? Vi har en tork här borta också. En Valutec-tork i miniatyr. Där vi torkar virket lite grann. Så man kan väl säga att här inne så inryms både forskningsprojekt där man tar fram nya paneler men också att ni testar och jobbar mot företag för exakt. Att certifiera. Det här kallar vi Lab Syd och där har vi lite mer klimatkammarna och gör träprovning och sånt saker. I den norra delen där har vi mer stora saker. Så kom med! Yes. Då går vi över. Och här har ni också inlett ett nytt samarbete. Hur kan vi använda VR-teknik och AR-teknik ihop med byggindustrin? Så här håller vi på att bygga upp en primärt motion capture studio. Och i samband med det så har vi också vår stora balk som är här borta. Så vi kommer att ha en flexibel lösning här. Ja. Där vi testar lite längre större saker. Och jag vet ju att jag har varit här och det har hängt en hel modul från Sala kulturhus i taket. Precis. För att testas också. Här testar vi förband till exempel, om du ser det. Det här är en kolbalk. Så vill de sammanfoga det på något sätt. Så då har vi skruvat fast den här för att kunna förstärka. Och så kommer den till bit upp här. Så ser vi hur mycket den klarar av. Ja. Så trycker vi sönder dem och ser vad som händer. Det skruvas ju ganska mycket. Ja, ja. Vi vill hitta sätt på att inte skruva. Jag tänker att vi kanske ska prata med Magnus här. Som kan berätta lite mer om. Vad är det vi ser hända här? Ja, men här håller vi på att rigga upp en ny motion capture studio som Arctic Game Lab tillsammans med RISE kommer att drifta och försöka använda för att mäta och visualisera saker. Allt ifrån forskning till spelutveckling. Mm. Och vad är det som man kommer att se? Jag förstår att ni håller på att bygga upp det här just nu, men vad är det? Hur kommer det att se ut sen? Och vad kan man göra här inne? Det kommer att användas till det är filminspelning och att spela in rörelser primärt. Organiska rörelser på människor är väldigt svårt att animera för hand på en dator. Så istället så använder vi mockup-teknik där vi sätter upp en mängd kameror och sen använder man trackbollar, så vita prickar på i varje led på en människa så vi kan registrera hur skelettet rör sig och sen använder man det applicerat på en 3D-modell av den människa eller monster eller vad man nu vill animera. Och det går att använda i spel, men det går att använda i till exempel för att ta fram utbildningsmaterial eller instruktionsvideos och sånt. Så hit kan man komma både om man vill göra ett coolt, häftigt spel, om man vill spela in film eller om man vill testa trä eller andra typer av absolut. Material och produkter. Absolut, alltså, begränsningarna är ju
i huvudet på dig själv. Om vill du göra en häftig musikvideo så finns tekniken här och vi kommer att göra allt vad vi kan för att låna ut den och hjälpa dem som vill testa också att kunna nyttja tekniken. Tack för att vi fick komma hit och titta in. Absolut. Och nu ska vi gå vidare och titta, för ni har ju en mindre variant av den här miljön som ni har byggt upp på campushallen. Ja, men Magnus, nu är vi ju i det här labbet som ni redan har byggt upp. Berätta, vad är det vi ser och vad gör ni här? Ja, men det här labbet har vi ju lagt i Skellefteå Budokan då, så att det är mer fokus på rörelse och mjuka mattor, kampsportar i samma lokal, möjligheter att ha tätare samarbete med till exempel medicinsk forskning. Och där har vi två samarbeten på gång, ett med Stanford och ett med Harvard, där vi tittar på rehabilitering, till exempel på strokepatienter. Sånt känns ju jättekul att för oss från spelindustrin sträcka ut en hand och hjälpa civilsamhället. Den teknik vi har investerat i inom Arctic Game Lab ska ju nyttjas. Alltså, den gör ju ingen nytta om den ligger och dammar i en låda. Så vi använder den kontinuerligt i utbildning, samarbete med andra branscher och för att tända nya idéer i Skellefteå som någon sorts kreativ verkstad vad det gäller rörelse, inspelning, visualisering. Ja. Men vad är det man faktiskt gör då med alla dessa kameror? Kamerorna i sig, det här är 16 stycken, de registrerar rörelser, skelettets rörelser. Och när man då tar på en person en tight dräkt med sådana trackbollar som i varje led i princip, så kan kamerorna skapa upp en 3D miljö av rörelser. Så man på mindre än millimeternivå kan registrera alla rörelser, händer, huvud, allt som vrider sig, och man kan även vara flera personer i samma bild så att man kan brottas eller hjälpas åt att lyfta en låda och det blir inspelat. Och allt det omvandlas till 3D-data som vi sen nyttjar i produktion av en slutgiltig film eller ett spel eller instruktionsvideo eller liknande. Men stort tack för att du fick komma och se, jättespännande. Nu ska vi kila vidare, men tack så mycket. Hej då. Tack så mycket. På Campus Skellefteå så finns också Umeå universitet och institutionen för omvårdnad. Så jag tänkte att vi skulle gå in och höra lite mer om vad de gör. Så vi går in. Hej! Hej! Hej. Välkommen till Umeå universitet! Ja, tack så jättemycket! Ja, men berätta, vad gör ni här? Ja, men här undervisar vi ju sjuksköterskestudenter. Blivande sjuksköterskor helt enkelt, som ska jobba i vård och omsorg i framtiden. Är det mest studenter från Skellefteå eller har ni? Vi har ju studenter från hela Sverige kan man säga. Både från Skellefteå men också Övik, Umeå och söderut ifrån också. Stockholm och Lund och Kiruna har vi, Malmö, alltså över hela Sverige. Så en del av utbildningen är ju på distans men mycket av utbildningen är uppe på sjukhuset då, där vi undervisar i sjuksköterskans yrkesprofession helt enkelt. I metoder, injektionsgivning och dropp och sådana saker. Ja, men jag jobbar både som lärare på sjuksköterskeprogrammet, men jag jobbar även som forskare. Både på Umeå universitet och nu är jag också anställd på Linnéuniversitetet deltid. Jag jobbar med omvårdnadsforskning, men samtidigt inkluderar det med undervisning. Då, både på sjuksköterskestudenter och på distriktsköterskestudenter. Vi har just varit runt här och tittat på lite olika miljöer på campusområdet och inte minst då kopplat till spelindustrin. Och jag vet ju att ni har ju en del projekt också, just om digitalisering och vård och omsorg. Vi har ju en utmaning att kunna ge lite mindre resurser och kunna ge fler människor vård. Och att man då kan använda teknikhjälpmedel. Så vi har ett projekt som handlar om e-hälsa där man kan ha videokonferenser för att hjälpa patienterna att få tillgång till specialiserad vård. Ja, men då vet vi lite mer om vad som händer här. Utbildning av sjuksköterskor för hela Sverige och forskning. Precis. Ja, men tack så jättemycket att vi fick titta in. Och välkommen att söka sköterskeutbildningen i Skellefteå. Då går vi vidare. I de här husen så är det en rad olika spelföretag som sitter. Och som de just nämnde på Umeå universitet så har det också skett en del samarbeten mellan forskare och spelföretag där som faktiskt har lett fram till nya produkter och tjänster som har kommit ut på marknaden. Och just det är ju en jätteviktig bit att just idéer som föds genom forskning eller utbildning
faktiskt kan tas ut på marknaden och bli till nya tjänster och produkter som andra kan ta del av. Så det vill vi gärna stärka. Och nu tänkte jag att vi ska gå vidare och träffa Sofia Gullholm som är områdesansvarig på LTU Business. Hon kan allt om det här, hur man tar idéer från campusområdet ut på marknaden. Vi går och tar ett snack med henne. Hej! Hej! Vad kul att du också ville träffa oss på den här rundturen. Skulle du kunna berätta lite innan om vad är LTU Business och vad jobbar ni med? Absolut. Vi är ju ett affärsutvecklingsbolag som har ena benet i akademin. Men vi jobbar ju tätt upp mot både näringsliv och offentlighet. Och att vara verksam på ett campus är ju en perfekt plats för oss att vara. Och vad gör ni här på campus, Skellefteå? Jo, men vi jobbar ju nära de andra aktörerna som är verksamma både här på campus men självklart också utanför. Ett av våra uppdrag för universitetet är ju att säkra att fler företag i regionen faktiskt nyttjar den kraften som redan befinner sig i universitetet. Men vi jobbar ju tillsammans med många andra aktörer såsom RISE, Skellefteå Science City och många av dem är ju verksamma just här på campus. På tal om mötesplatser på campusområdet så vet jag ju också att ni är engagerad i ett annat projekt som handlar om just det. Kan du berätta lite om det? Det är otroligt spännande. Som vi vet så är ju hela regionen och vårt campus inne i en otroligt spännande fas. Och där ska vi göra en workshopbaserad serie med mål om att tydliggöra vad kommer vårt campus att vara. Och på vilket sätt kan vi komma på idéer som faktiskt synliggör att vi är inne i den här nya spännande fasen och att vi om några år kommer få en helt annan visuell känsla när vi möter campus Skellefteå. Och med studenter då? Hur ser arbetet ut med studenter och deras idékraft? Studenterna har en fantastisk kraft både i form av sitt driv men också i form av sin, alltså att de faktiskt går här och utbildar sig och tillägnar sig ny kunskap. Det vi gör är att vi hjälper dem att undersöka potential i deras ibland tokiga och ofta otroligt underbara idéer. Så om man har en idé som man vill utveckla, då är det LTU Business som man kan ta kontakt med? Absolut. Vi hjälper ju både privatpersoner, studenter, anställda på universitetet men också företag till att göra just detsamma. Ja, så man skulle kunna säga att ni är lite länken mellan campus och den forskning och utbildning som sker här och näringslivet i regionen? Ja, men i många perspektiv, absolut. Så ta kontakt. Kul att du ville vara med, så tack så mycket för din tid. Tack själv. Jag nämnde tidigare att det finns många spelföretag på campusområdet. Men det finns ju också en hel del andra företag. Och jag tänkte att vi skulle kika in lite på Nuetech som är ett väldigt bra exempel. Nuetech är också sprunget från en idé som föddes här på campus bland studenter. Och idag har de kunder och utvecklare över hela världen. Så jag tänker att vi skulle kunna gå in och kolla lite vad de gör inne på Nuetech. Ja, då var rundturen vara slut och jag hoppas att ni har tyckt att det var intressant att titta in i några av de här utvecklings- och utbildningsmiljöerna som finns här på campusområdet. Sen har vi också ganska många studenter som är på plats här på campus men som läser på distans för universitet runt om hela Sverige och världen. Och då blir det extra viktigt att ha mysiga mötesplatser som kaféet, restaurangen och inte minst biblioteket, som ju dessutom har en av Skellefteås kanske bästa utsikt. Så jag hoppas att ni vill komma hit någon gång och besöka oss i praktiken och att ni har haft en trevlig tur runt campus. Tack så mycket för mig!